Din hej ska den mig utan någon på brev just för dagen. Kör oss en hacka på två timmar bestämt. Sen in i timma brunne och bilen hem. Med en plånbok utan en annan batteri. Men du sängen och fin så får jag rädda mina kronor för det vinner jag på bra. Varje öre, varje riksdag får mig din kompa. Hade du en gitarr, en förändring du varit väsentligt. Något under, under mitt skinn. Ja, det var tron om att gott som förbränktes. Och det kände någonting som förändrar vår värld. Det är inte det du ser, utan vad egentligen som sker. Som betyder någonting som förändrar vår värld. Det är inte vad du har, utan vad du gör med dig. Det är inte det du ser, utan vad egentligen som sker. Som betyder någonting som how are you, Maria? Yeah. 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 Yeah.